Innan kom hit upp till oss på 16.33. Och då ska vi se vad han gör åt detta nu då. Här kommer han in till sin svarta kvartro. Och in genom Järniakurvan då. För sista gången. Men då ska vi tala om det att han hade 18.42 som en första mellanpunkt. När han kom för min sigelord. Men det gör han nu då. I den här Järniakurvan. Upp mot Ytterlidskurvan då. 18.42. Lyssna på dina kloka råd, för han är i alla fall på väg upp för backen, hade då 17.90 och innan han kom med för hur många, när kommer han då, inte ens av då, precis vad vi får för tid på honom då, att det är 16.17, hade då 17.46 som vi hade notering på honom vid första kontrollen, han kommer igenom den långa linjen, längre upp mot Järniga kurvan då, upp mot Ytterlidskurvan och Tvärjonböjen då, och vi ska se vad vi får för en mellantid på honom, 17.80, han hade alltså 16.56 när han passerar hem. Och då ska vi se vad den tiden ger i den andra. 52.5 skulle jag tro som andra platsen. Och då ska vi se på ett tag tid. Han kommer då från 16.32 i den första tidskontrollen då. Och då ska vi se vad klockan stannar på. Thomas hade en mellantid som var 16.